Ja. Vart är ni eller? Alla vi spelar någon särskild. Ja, vi är snart där. Du vet fan vad jag... Jo, men det är vi fan. Har du en kata eller? Är det bara kul? Nej, jag bara drar. 100%. Men jävlar, uppförsbacka det här. Det klarar inte de här. Springer i zigzag. Det var en tjena med maffa. Nej, jag var riktigt uppför. Kan man inte springa så fult som du alltid går ut? Ja, det ska jag prova. Vad gör jag nu där? Hur gjorde man? Nej, nu buggar min grupp ur. Nu står en spinne bara. Jag kan inte röra min. Vad är det här? En hacker. Nej, det har hänt en annan gång för mig. Det är en bugg. Jag kan inte röra någonting.